utgår Svenska Dagbladets Bragdguld 2003. Och juryns motivering lyder: för dubbla VM-guld, vunna med magnifik mångsidighet, styrka i kris och inspirerande glädje. Välkommen upp på scenen, Karo. Det var ju skojsigt, måste jag ju säga då. Väldigt roligt och fantastiskt kul. Smickrande givetvis få ett sånt här fint pris. Och jag vill givetvis tacka Svenska Dagbladet för den fina utmärkelsen. Sen har jag ju hunnit smälta glädjen med att jag fick reda på det för ett tag sedan. Så jag har ju hunnit tacka alla mina nära och kära och alla andra människor. Men jag kan ju passa på att tacka er nu när jag ändå får chansen. Så att, tack så mycket, och ska inte bli mer långrandig.